Tjena allesammans, idag ska jag lära er hur man får dina vänner att kunna spela på din single player värld helt gratis. Så du går in på den här länken jag skickade i beskrivningen, trycker på installer, här finns jätte olika. Vi har Windows, jag kommer trycka på Windows. Du ser att ni kommer få den här saken nedladdad, tryck på den. Sen kommer du få upp detta, om ni kommer upp att han är rätt. Sen trycker ni på Create New Profile. Ja. Yeah. Här inne. Skit i det. Och så Create. Och nu är det klart. Och så trycker du Launch. Sen borde ni kunna få upp så det står här 1.19 Fabrica Central 1. Okej, okay, tryck Play då. Skit i det. Tryck Play. Sen väntar du till det ska launcha. Okej, okay, nu har man laddat in här nu. Så kommer ni se detta. Jag har fixat mycket in och allt detta. Men det första vi kan göra är väl att lägga till dina kosmetik lite. Det här inne finns det helt gratis kosmetik. Den här är gratis, den här är gratis. Kolla ner. Här lite. Öron, den där är gratis, den är gratis. Och så vidare. Och så kan du så kolla runt här och kolla vad som är gratis. Okej, okay, nu är vi att skapa din värld. Du kanske undrar så här. Men för alla, jag vill ha min egna värld som jag har innan. Hur ska jag göra det? Just nu ska jag visa hur man gör det. Man trycker här, Minecraft folder. Du kommer få upp detta. Efter det trycker ni på save. Här inne ska ni klistra in i er värld som ni redan har. Så du söker ni upp på sen, app, data och sen. Och så trycker ni en sak på denna. Tryck punkt Minecraft. Kolla ner att flytta saves. Sen hittar du den här världen du bra in. Då är det min let's play 1. Då drar man in den här. Och då är du klar. Stänger allt detta. Och nu när du går in på single player. Bam. Här kommer den vara. Och här har du det. Och sen efter det. Kan du trycka en escape. Och här inne ser jag en invite. Här all settings. Där får jag ett nytt. Det är next. Här byter ni. Tar den. Next. Och här invitar ni. Så ni bara söker upp. Ger spänn namn. Jag har inte någon vän just nu, men vi kan få upp någon. Efter det så hittar man personen här och så trycker man invite. Sen kommer den få en invite som den joinar på. Då kommer den komma in i världen. Okej, okay, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag måste bara säga att båda de som kommer spela på världen måste ha detta moddet. Ha en bra dag och ses vi i nästa video.